passa att pressa lite citronsaft i. Man kan ta en droppe ättika eller någonting. Och då undrar ni säkert, varför ska jag göra det? Jo, den blir hård. Den blir så hård så att den liksom, den blir verkligen som porslin. Och sen så går den lilla pelargonhacket i. Det tror jag är helt perfekt. Lägger på hela mängden på en gång här. Kommer den rinna ner lite grann på fatet. Men gör någonting. Det kan bli väldigt, väldigt vackert faktiskt. Och som kronan på verket. Så lägger jag bara en pelargonpresentation. Voilà. Du lyssnar. Ja. Ska du ha godis då? Jag hämtar godis.